Läggning. Och därmed övergår vi kammaren till att debattera interpellationssvar. Och vi börjar med justitie- och inrikesminister Morgan Johanssons svar på interpellation 294 av Maria Malmö Stenegal, Moderaterna, angående inre utlänningskontroller. Varsågod. Tack, fru talman. Maria Malmö Stenegård har frågat mig vilket antal genomförda inre utlänningskontroller under 2022 jag menar skulle leva upp till regleringsbrevets mål om en för ändamålet tillräcklig omfattning. Maria Malmö Stenegård har också frågat mig om jag avser att ta några initiativ för att ta fram en mätbar målsättning för hur många inre utlänningskontroller som Polismyndigheten ska genomföra under de kommande åren. Polismyndighetens arbete med inre utlänningskontroll är ett viktigt verktyg för att veta vilka som uppehåller sig olovligt i landet och utgör därmed en viktig del i att upprätthålla den reglerade invandringen och motverka skuggsamhället. Regeringen har genom sin historiska satsning på Polismyndigheten gett myndigheten bättre möjlighet att utföra sitt uppdrag och däribland inre utlänningskontroller. Satsningen innebär bland annat att antalet anställda ska öka med 10 000 under perioden 2016 till och med 2024. Sedan 2015 har myndighetens anslag ökat med nästan 12,7 miljarder kronor. Det är en ökning med 60%. Till 2024 beräknas anslaget öka med nästan 17,4 miljarder kronor jämfört med 2015, vilket motsvarar en ökning på 82%. Regeringen har på olika sätt vidtagit åtgärder för att ytterligare vässa arbetet med kontroll av utländska medborgare som inte har rätt att vistas i landet. Polismyndigheten har sedan 2018 utökade möjligheter att utföra arbetsplatsinspektioner för att upptäcka arbetsgivare som anställer utländska medborgare som saknar tillstånd för att vistas och arbeta i landet. Sedan juli 2021 har Polismyndigheten också fått utökade befogenheter i samband med genomförande av inre utlänningskontroller. Den 29 november förra året så överlämnades betänkandet Åtgärder i gränsnära områden till regeringen. Utredningen har i uppdrag att ta ställning till om Polismyndigheten har tillgång till tillräckligt effektiva verktyg i gränsnära områden för att bland annat kontrollera personers vistelserätt i Sverige och, om så inte bedöms vara fallet, föreslå ändringar av regelsystemet. Betänkandet är för närvarande ute på remiss. När det gäller styrningen av Polismyndigheten så har regeringen under de senaste åren uppdragit åt myndigheten att fortsätta sin kompetensutveckling rörande inre utlänningskontroll och att säkerställa att den sker rättssäkert och effektivt. Polismyndigheten arbetar kontinuerligt med detta uppdrag genom utbildningsinsatser och teknisk utveckling. I det senaste regleringsbrevet så har myndigheten också fått i uppdrag att utföra inre utlänningskontroller i den omfattning som är ändamålsenlig utifrån verksamhetens behov. Kvantitativa mål för inre utlänningskontroller är ett trubbigt instrument som skulle begränsa myndighetens handlingsutrymme. Enligt utlänningslagen så får dessutom sådana kontroller endast genomföras om det vid varje kontrolltillfälle finns en grundad anledning att anta att personen saknar rätt att uppehålla sig i landet eller om det annars finns särskild anledning till kontroll. Det är därför inte lämpligt att på förhand uppdra åt myndigheten att utföra ett specifikt antal inre utlänningskontroller. Polismyndigheten har nu ett unikt tillfälle i och med dess anslagsutveckling och de tusentals nya poliser som ska tillkomma att vidare motverka skuggsamhället och upprätthålla den reglerade invandringen. Tack, fru talman. Tack så mycket för det. Då går ordet till interpellanten Maria Malmö Stenegard, Moderaterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Det är ju svårt i dessa tider att inte inleda med några ord om det fruktansvärda som det ukrainska folket nu går igenom till följd av att Ryssland valt att starta krig mot Ukraina, och våra tankar finns självklart hos det ukrainska folket. Deras öde påminner också om hur viktigt demokratin är, och därför är det också viktigt för oss som fortfarande kan utöva våra demokratiska rättigheter att fortsätta göra det. En viktig del i svensk demokrati är att riksdagen granskar regeringens verksamhet, och det kan bland annat göras genom interpellationer. Och den interpellation som jag har ställt och som vi debatterar idag handlar om inre utlänningskontroller. Och vad är då det? Jo, det är kontroller som huvudsakligen polisen genomför för att upptäcka personer som vistas här illegalt. De inre utlänningskontrollerna har minskat med 80% på 10 år. Från 42 500 år 2012 till bara 9 400 förra året. Minskningen har dessutom skett under en period då invandringen har ökat kraftigt och behovet av inre utlänningskontroller borde vara ännu större, absolut inte mindre.
Tyvärr är det allt för många som går under jorden och blir en del av ett skuggsamhälle som bara växer och som är nära förknippat med lidande och med kriminalitet. Det borde alltså leda till fler kontroller och inte färre. Skuggsamhället stod ju bokstavligt talat till statsministerns fasta för någon månad sedan. Jag tänker på den kvinna som påträffades när hon skulle städa statsministerns bostad fast hon inte hade rätt att vistas i landet. Men trots det så tycks regeringen inte se allvaret i problemen. Detta speglas i det mycket vaga uppdrag som regeringen har gett Polismyndigheten för 2022. Det står så här. Inre utlänningskontroll ska bedrivas i en för ändamålet tillräcklig omfattning och med adekvata resurser i hela landet. Formuleringen om att inre utlänningskontroll ska bedrivas i tillräcklig omfattning kanske kan tolkas som någon form av målsättning. Men det går ju inte att utifrån den målsättningen mäta om myndigheten uppfyller målet. Så vad är då tillräcklig omfattning? Regeringen ger inte ens det uttryckliga uppdraget att de inre utlänningskontrollerna ska öka i förhållande till föregående år, vilket är väldigt allvarligt mot bakgrund av att de har minskat under så många år samtidigt som skuggsamhället då har ökat. Och jag har i min interpellation bett Morgan Johansson att förklara vad hans uppdrag till myndigheten egentligen betyder. Vilket antal genomförda inre utlänningskontroller under 2022 menar ministern skulle leva upp till regleringsbrevets mål om en för ändamålet tillräcklig omfattning? Kommer Morgan Johansson att ta fram en mätbar och begriplig målsättning för hur många inre utlänningskontroller som polisen ska genomföra de kommande åren? Tyvärr hör jag inga konkreta svar på mina frågor i Morgan Johanssons svar. Och om jag tittar på statistiken hittills för 2022, då det här kravet på inre utlänningskontroller i tillräcklig omfattning gäller, då blir jag än mer bekymrad. För fram till i onsdags så hade man i år genomfört totalt 1653 inre utlänningskontroller på 2,5 månader. Det är betydligt färre än man genomförde under bara en enda månad, januari månad 2014. Anser Morgan Johansson verkligen att det antalet lever upp till kravet på tillräcklig omfattning? Tack för det, justitie- och inrikesminister Morgan Johansson. Varsågod. Tack, fru talman. Hela grunden för Maria Malmö Stenergårds interpellation det är att hon har läst i Expressen att de inre utlänningskontrollerna har minskat. Det är inledningen här i hennes interpellation. Hon skriver att det står så i Expressen att det har minskat. Tänk om Maria Malmö Stenergård hade kunnat bemöda sig om att kontrollera den uppgiften. Och att kontrollera vad polisen säger just om de här siffrorna. Tänk om hon hade bemödat sig om att bara gå in på polisens hemsida och se vad polisen skriver om exakt den här statistiken och de här uppgifterna. Jag har gjort det, förstås. Och så här skriver polisen om exakt den här statistiken. De säger så här. Siffrorna innehåller flera felkällor och används av polisen med stor försiktighet. Nu citerar jag polisens hemsida. Används av polisen med stor försiktighet, framför allt statistiken avseende inre utlänningskontroller och polisavvisningar. Detta innebär att uppgifterna inte är jämförbara och det går inte att säga om till exempel antalet inre utlänningskontroller har ökat eller minskat. Så står det ord för ord så att säga på polisens hemsida. Och det beror på att man har haft ganska stora problem med inhämtning av just den här statistiken. Och det föreligger inte bara nu, utan det föreligger långt tillbaka i tiden. När man går tillbaka till under alliansregeringens tid så hittar man siffror på uppåt 35-40 000. Rena, påstår jag, rena glädjesiffror. Det här är alltså inte en statistik som man kan lita på. Och det säger polisen uttryckligen själv. Så det är kanske så att Maria Malmö Stenergård inte bara ska läsa Expressen utan också måste kontrollera hur kvaliteten just när den här statistiken faktiskt ser ut. Därmed så faller hela grunden för hennes interpellation. Därför att polisen själv säger att nej, statistikunderlaget här är så pass skakigt att man kan inte säga om det har ökat eller minskat. Det här är ett problem naturligtvis. Det jobbar polisen med också. Försöker se till att säkerställa och kvalitetssäkra siffrorna. Men om vi från statistikdebatten sen går över till själva sakfrågan så vill jag ändå säga att det vi har inriktat oss på under vår regeringstid det har varit mindre av
vad ska man säga, att polisen ska stå på gator och torg eller i tunnelbanor som rådde under allianstiden och göra inre utlänningskontroller. Vad vi har inriktat oss på, det är att polisen ska öka arbetsplatsinspektionerna. Och varför då? Jo, därför det är ju på arbetsplatserna som det här utnyttjandet sker. Kriminella företagare som utnyttjar de här migranterna som får jobba för 30 kronor i timmen och bo i en källare. Det är ju på arbetsplatserna som man ska gå in och göra de här kontrollerna. Och där kan jag säga att under vår tid, regeringstid, så har antalet arbetsplatsinspektioner ökat med 3 gånger. Vi genomför 3 gånger så många arbetsplatsinspektioner som alliansregeringen gjorde. Och polisen har också fått både ökade resurser för detta och också naturligtvis bättre möjligheter att gå in på arbetsplatser. Jag frågar mig ibland varför Moderaterna drog sig för det här. Varför man inte ville gå in på arbetsplatser. Varför man istället fokuserade på att göra inre utlänningskontroller på gator och torg eller i tunnelbanan. Jag tror att man helt enkelt var rädda för att utmana företagarvärlden på det här sättet. Det är inte vi rädda för. Utan vi är beredda att gå in på arbetsplatserna och se vem är det som jobbar här. Har man tillstånd att vistas i landet och har man då inte det, ja då får man helt enkelt då kommer man helt enkelt att avvisas från landet. Vi kommer att fortsätta med detta. Vi kommer att fokusera på arbetsplatserna. Vi kommer att se till att polisen ökar trycket just när det gäller den delen för att vi måste se till att komma till rätta med den här typen av problematik. Men nästa gång, läs inte bara Expressen, Maria Malmö Stenergard. Läs också vad Polismyndigheten själv säger om dessa siffror på sin hemsida. Tack för det. Tack för det, Maria Malmö Stenergard, Moderaterna. Varsågod. Tack fru talman. Jag måste säga att jag blir i princip mållös över detta svar. Jag har naturligtvis inte läst bara Expressen. Jag har ju gått in på Polismyndighetens hemsida där statistiken de senaste 10-15 åren syns månad för månad och tagit fram uppgifterna därifrån, kontrollräknat på egen hand, kontaktat Polismyndigheten och frågat hur många har genomförts i år. Och Morgan Johansson säger att den myndighet som han ansvarar för har så undermålig verksamhet att man överhuvudtaget inte kan fästa något avseende vid den statistik som presenteras. Är inte det i sig ett fruktansvärt stort problem? Jag hade i Morgan Johanssons kläder absolut inte varit stolt över att statistiken inte stämt. Den 29 december förra året så meddelade regeringen på en pressträff att man skulle börja prioritera arbetet med att få fler som inte har rätt att vistas i landet här att lämna landet. Och dagen efter så reagerade Polisförbundet väldigt starkt i Ekot och sa att men de resurserna finns ju överhuvudtaget inte att leta efter tillståndslösa. Det syns ju också i statistiken som ministern underkänner från sin egen myndighet. Det är problematiskt i sig och vittnar om regeringens prioriteringar eller snarare brist på prioriteringar. Och resultaten talar för sig själva när polisen som sagt på en månad 2014 genomförde fler inre utlänningskontroller än man gjort i år på 2,5 månader. Det var faktiskt, för jag har ju tittat på statistiken hos polisen, det var faktiskt bara en månad under hela 2014 som antalet genomförda kontroller var lägre än de som totalt genomfördes så här långt i år och det var semestermånaden juli. Ytterst så handlar ju inre utlänningskontroller om att upprätthålla den reglerade invandringen. Ett ja ska absolut vara ett ja, men ett nej ska också vara ett nej. Det ska inte gå att vistas i landet illegalt. Det handlar också om att värna utsatta människor. Med skuggsamhället så förknippas en enorm utsatthet, ofta kriminalitet och utnyttjande. Och det handlar om att värna vår inre säkerhet. I skuggsamhället så gömmer sig rena säkerhetshot. Och vi blev ju smärtsamt påminna om det i samband med terrorattacken på Drottninggatan utförd av en person som inte hade rätt att vistas här. Fru talman, en anledning till att regeringen inte vill ha ett siffersatt mål, förutom då att statistiken uppenbarligen inte är tillförlitlig, är att Morgan Johansson då säger att det skulle vara trubbigt. Varför det trubbet utvecklar man inte närmare, det får ministern gärna göra. Ett annat skäl som ministern anger mot ett siffersatt mål är att det för kontroll krävs en grundad anledning att göra en kontroll. Men med tanke på att inre utlänningskontroller har minskat med 80% så borde det väl åtminstone finnas anledning att ange att man ska öka antalet inre utlänningskontroller. En sån ambition ter sig än mer angelägen givet att skuggsamhället har ökat. Gamla siffror pekar på att
Det omfattar 50 000 personer, men de har många år på nacken. Sen dess har vi haft hög invandring, och insatta bedömare säger att det handlar om minst det dubbla, alltså 100 000 som vistas här illegalt. Och därför skulle jag gärna vilja ha svar på om regeringen inte vill ange ett exakt mål då för antalet inre utlänningskontroller. Varför kan man inte åtminstone ange att de borde öka? Och sen slutligen kan jag ju inte låta bli att ställa frågan till Morgan Johansson. Han är ju väldigt stolt här över att arbetsplatsinspektionerna har ökat sedan alliansregeringen. Kan han verkligen lita på den statistiken? Tack. Tack så mycket, justitie- och inrikesminister Morgan Johansson. Varsågod. Ja, fru talman, det kan man faktiskt. Därför att den statistik som Polismyndigheten säger att den är skakig, den gäller precis de här inre utlänningskontrollerna. Inte arbetsplatsinspektionerna. Där menar man att de är mycket mer tillförlitliga. Och så kan det vara ibland. Det är ju intressant att höra Maria Malmö Stenergard säga att hon har kontrollräknat själv. Och hon har haft kontakt med polisen. Hon har pratat med alla människor om detta. Men hon har helt och hållet missat att polisen själv på sin hemsida skriver, jag citerar igen ordagrant, det går inte att, uppgifterna är inte jämförbara, det går inte att säga om till exempel antalet inre utlänningskontroller ökat eller minskat. Det står ordagrant. Ändå så går hon på Olström på det här och fortsätter att säga att ja, men det har minskat med 80% och den här siffran gäller och så vidare. Det hela grunden för Maria Malmö Stenergards interpellation har ju fallit när hon inte har kontrollerat detta. Det är ett problem, eller borde vara ett problem för henne i debatten naturligtvis. I sakfrågan då, låt oss ta den då i så fall. Vad jag sa det är att vi från vår sida, det är att vi har koncentrerat oss på att gå på arbetsplatserna och se vem är det som jobbar här. Har man rätt att vistas här eller inte? Vi har många, många rapporter om att folk som jobbar under helt ovärdiga förhållanden. Sover 2 meter från den spis som de jobbar vid på dagarna. På nätterna så rullas det ut en madrass och så sover de där i köket. Massor av sånt här. Det är ju en följd av att alliansregeringen införde ju världens mest generösa arbetskraftsinvandringsregler som liksom bäddade för hela den här exploateringen som vi nu ser. Nu stramar vi åt de reglerna och ser till att städa upp i det systemet också när det gäller arbetskraftsinvandringsreglerna. Och vi har som sagt sett till att utöka då inspektionerna på arbetsplatsen. Jag tror att det förhåller sig så här att Moderaterna vågade helt enkelt inte gå på företagen. Man vågade inte gå på arbetsplatserna, för då hade man fått en konflikt med Svenskt Näringsliv och det fixar inte Moderaterna att göra. Vi gör det. Vi är inte rädda för Svenskt Näringsliv. Vi är inte rädda för företagsvärlden i den här delen. Tvärtom, vi menar på att genom att öka arbetsplatsinspektionerna då ser man också till att bevara och behålla konkurrensneutraliteten mellan olika företag. För det kan ju inte vara så att vissa kan utnyttja den här situationen, få folk att jobba för långt under kollektivavtal och därmed också leda till en osund konkurrens. Det är vi helt emot. Då säger Maria Malmö Stenergard, ja men ni måste sätta ett siffersatt mål på det här då när det gäller inre utlänningskontroller. Då säger jag att det finns en del problem med det. Ett sånt problem är naturligtvis att det kan ju leda till rätt stora rättsosäkerheter. Tänk om det är så att om vi sätter ett mål och säger att nu ska vi genomföra 10 000 inre utlänningskontroller under det här året. Och så gör man då ett antal under året och så när man ser december så ser man att vi bara gjort 7 000, vi måste göra 3 000 till nu här i december då, för att nå målet. Då är ju risken ganska stor att man bara för att nå upp till det här målet börjar ta folk där det inte finns någon grundad anledning för att göra det. Och då är det en rättsosäkerhet i detta. Det kallades för i polisen för pinjakt. Det var något av det allra värsta man hörde talas om när det gäller att styra polisen. Alltså att med bara siffersatta mål försöka jaga statistiken. Och det riskerade också att gå ut faktiskt över medborgarna där man blir kontrollerad utan att det finns någon grund för detta. Så jag menar på att det är mycket effektivare och mycket mer rättssäkert att inrikta sig på arbetsplatsinspektioner på det sätt vi gör. Sen ska vi göra inre utlänningskontroller också naturligtvis där de behoven finns och vi ska se till att göra det finns en grundad anledning för det. Men att styra polisen på det här sättet som Maria Malmö Stenergard vill, det menar jag skulle leda till en hel del felaktiga och svåra konsekvenser. Tack för talman. Tack för det, Maria Malmö Stenergard, Moderaternas slutanförande. Varsågod.
Tack fru talman. Låt mig vara väldigt, väldigt tydlig. Jag blir också förfärad över när vi ser hur illegal arbetskraft utnyttjas av skrupellösa arbetsgivare. Och jag står helt bakom den ökning av arbetsplatskontroller som regeringen har genomfört. Jag tycker det är jättebra. Jag tycker också att det är bra att regeringen nu stramar åt regelverket för arbetskraftsinvandring. Och det är ju tack vare då att man har frigjort sig från januariavtalet där man från Socialdemokraternas sida hade skrivit under på att bevara det tidigare regelverket för arbetskraftsinvandring. Nu är man inte längre bunden av det och kan då gå fram med nödvändiga förändringar. Det tycker jag också är bra. Vi har ett växande skuggsamhälle präglat av kriminalitet och utnyttjande. Varje år går tusentals personer under jorden. Det har gått så långt att skuggsamhället bokstavligt talat har stövlat in i statsministerns farstu. Insatta bedömare menar att minst 100 000 personer vistas här illegalt. Det krävs en rad åtgärder för att med full kraft bekämpa skuggsamhället. Och en viktig del är de inre utlänningskontroller som polisen genomför. Men de har minskat med 80% på 10 år. Trots det så vägrar regeringen att ange ett mål om att kontrollerna ska öka. Det ska enligt regeringen bara göras i tillräcklig omfattning. Jag kan inte dra någon annan slutsats än att Socialdemokraterna helt blundar för problemen. Jag skulle egentligen säga att de har regerat i tillräcklig omfattning. Nu behöver vi en moderatledd regering som vågar se problemen och ta itu med dem, som får ordning på Sverige. Tack. Tack, justitie- och inrikesminister Morgan Johansson. Slutanförande, varsågod. Tack, fru talman. Ja, men det var ju den moderatledda regeringen förra gången som ställde till med de här problemen som vi nu jobbar med. Det var ju moderatledda regeringen som införde världens mest generösa arbetskraftsinvandring, som gjorde att man öppnade upp för att den här exploateringen. Så är det enda land som har arbetskraftsinvandring också för yrken där vi inte har någon brist. Arbetskraftsinvandring för städare, för personliga assistenter. Det var ingen tillfällighet. Det var till och med så att Tobias Billström, som då var migrationsminister, det var hans stora bidrag till svensk politik när han drev igenom den nya lagstiftningen. Och som har bäddat för den här exploateringen som vi nu arbetar med för att försöka se till att minska. Så ja, vi socialdemokrater, vi har varit motståndare till det där hela tiden. Vi har stått upp för en reglerad arbetskraftsinvandring och för en reglerad asylpolitik som sådan, medan Moderaterna har stått för motsatsen. Och jag tror också att det ligger någonting i det här att ni inte klarade av att konfrontera företagen under er regeringstid på det sätt som vi har gjort. Ni drar er för att ta de här konflikterna som man behöver göra. I er värld så är det ofta så att man betraktar företagare som alltigenom att man aldrig gör några fel och att man inte så att säga utnyttjar systemen, medan vi vet ju inte minst via den fackliga information som vi hela tiden får att det finns massor av sådana här problem som växer fram så fort man avreglerar på det sättet som ni gjorde. Nu stramar vi upp det där igen som sagt. Vi både lagstiftningen på arbetskraftsinvandringen men också med de här inspektionerna som vi bygger ut, som vi fortsätter att bygga ut och öka möjligheterna för polis och andra myndigheter att kontrollera vad som egentligen ska gälla och att alla lagar och regler följs. Sen kan jag inte låta bli att konstatera att Maria Malmö Stenegård igen säger att inre utlänningskontroller har minskat med 80%. Trots att jag nu har förklarat och att det står svart på vitt att polisen på sin hemsida säger att nej, några sådana slutsatser kan man inte dra. Man kan inte veta om antalet har ökat eller minskat. Så nu vet Maria Malmö Stenegård detta i den följande debatten, i den följande diskussionen. Jag hoppas att hon också ser detta. Tack för talet. Tack. Därmed är debatten med anledning av interpellation 294 av Maria Malmö Stenegård, Moderaterna, angående inre utlänningskontroller.